Nu en lagsport som började skjuta fart för ungefär 5 år sedan. Den växer mycket snabbt. Idag har vi 12 000 spelare i 400 klubbar i Sverige. Och om 3 år tror man att det kommer ordnas VM i den här grenen. Idag spelades SM-finalen i Mölndal och den gick mellan 2 lag från Mariestad. Utvecklingen har varit explosionsartad här i Sverige. Den lätta plastbollen gör spelet chansartat, ökar dramatiken. Snabba handledsskott, högt tempo, intensivt. Innebandy, den nya popsporten. Och förklaringen är framförallt den billiga materialet och den oerhörda lättheten att på en viss nivå lära sig det här. SM-final mellan 2 Mariestadslag. Lockerud i röda tröjor möter Strandgården. Och det är Lockerud som dominerar spelet under den första halvleken. Landslagsmålvakten Anders Ysius storspelar och håller nollen. 12 000 licensierade spelare, 408 föreningar. Nu ska också innebandyn bli en stor sport ute i Europa. Tror du att det här kan bli en global idrott? Vi vet att det kommer att bli det. Vad är det som talar för det? Den 60-procentiga tillväxt som vi har haft sedan 3 år tillbaka. Innebandyns första VM-turnering är planerad till 1990. Men nu gäller det alltså SM-final. Andra halvlek, Sampo Lakonen hittar Fredrik Johansson. Och det är 1-0 till Lockerud. Det är kul, så det går snabbt och lite varierande spel blir så här. Det är roligt. Det här är din huvudsport? Nej, det är golf. Går det bra att kombinera? Ja, det går bra. Det är innebandy på vinter vet, och golf på sommaren. Och... Nu slutminut. Jan-Erik Vara tråcklar sig fram. Keijo Polari lobbar fräckt in 2-0. Och Lockerud vinner också den här matchen med just siffrorna 2-0. Blir svenska mästare i innebandy 1987. Oh.